fast min kära Maxina. Hon har inte ens kylskåpet ströppet. Linda och Cornelia skulle komma idag. De har kört från Stockholm till Göteborg för att hämta Tesla. Och så ringde de och sa, klockan 14.00 har ni kaffe på. Då är vi i Halden. Så där, riktig surprise. Det är Sara Maximas kusin Jesper. Kylilu, då kan jag lägga på en plan.